Kom igen! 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 Kom igen!
Jobbar du mer med så att jag ska åka en mil extra när jag ska till en fotbollsmatch som ligger en och en halv kilometer på andra sidan? Ja, du kan parkera. Jobbe! Jag har möjlighet att referera, men jag vet inte om man ska utreda mitt arbete.
hjärta kommer stanna lite längre sen när jag kommer till stan. Sen bara, nej, det var inte min. Han rör sig till 30 minuter. Så ser dagen ut. Han har en match på uppe. Kan han komma till er och hälsa på? Nej. Han är ju några utryckningar. De var ju trusa. Vad har han? Han och mamma. Han fyllde 92 på ett. Ja, minst sagt. Andra gången fyllde man billig när de tacklade honom där på kortlinjen. Det var sin. Det kändes så jävligt billig. Nej, väldigt lång. Thank you.
Okay, no, no.
Thank you.
Come on.
Vad är det? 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 Vad är det?
käkade dubbelkräftskiva ikväll. Fuck!
Då då blir det utvisad där. Där han. Nej. Nej men det var ju på precis och tycker jag. Jag är inte Thank you.